Og min venstre har vi Niels ur Tveir, Johan. Og min høyre har vi Karakol. Og vi flipper av kronene, og Karakol vann, og han valgte sjål affæren. Okay. Det er innslag kallas for premiegimperen. Og det er snakk ungkøpene til videoen nok ikke at til referanser til det mest legendariske punkorkestret det kallas for Sex Pistols, sangeren ved han ivertrufne Johnny Rotten. Ta han sjølver Niels Gala, han fyr alltid så punkaren vid sponskom blå, som har alltid sagt han har forakt for makt. I lovet han sitter som i sendestove og gjør reklamer for stjårar og fina damer og sier, vil herren selge slips, eller nips, eller dips, eller bips? Bare spyr meg, jeg gjør alt for det, jeg sleikje til noen skjeggvar, bare feie nekva pengar til bil og møbler og blomster og gardiner som er nødvendig borgerlige viner så at jeg har rymlige lunka forhold til det punka. Du fører det fram som den fører Johnny Rotten, men du er alt for råten. Du skulle si at den gynekolog stålet blir skåten og i reiven av noen sexpistole. Vi minnast eina for har det vid 200 dundra. Eina for det kan showpimpa vi en sambandsgimpe og i lever trusson og maske. Nu geng det sjølver som en andre håra vi lagt taske. Og sier takk for i ordren, her er faktore, så kan kjøpe bare nutja Apple-ore, så jeg kan skåra kassan og visa at jeg har den ratta sociala klassan. Men åren du fortsatt lujast eine missionere, varst du da mest revolutionere her av landet? Ved dere gøte, sante, notten, andar og gante. Her stender jeg med og synker vi en gøysande, brusande, fuck you finger. Som boljo på det nu er en slapper pisselinker. Fra rockara til munk, fra rockara til munk, fra punk til varma dunk. Til minnas platena, Viva la Republika, ha, ha, ha. Og det er det ikke moden med den Theo. En tofta man som stemmer på Kaileo. Og i stedet for å dyrke sin kult og strylfullt å dippa sin dikk i noen rock-chick som kjenner til mens du ikke vet hvor erst, så skal det nå være mer kerst. Ja, nå, da er Nils, nå skal skåre fise, så skal det gjøres på en sånn som det sømmer en maskulinere utgave av Dukkelise. Nå skal han være lekker og smekker og sykla til Paris. Men det var så elsket Johnny Rotten ved Kolum Punksex, og føroyska Nils og i Golum Spandex. Og så fer dere lunkaje, reklamepunkare og trakkare sine pedaler og heldigvis være genialer. Og han har bare en tanka. Nu skal han klanka. Så han har en dag, han drømmer at en dag skal en lekker mynd av Nils komme et musselman-blad. Lekker mynd av Nils komme et musselman-blad. Fra stjøtne punkara til premiegimp. Har det sørsta, det rymer ikke, tog det fucking rymer ikke. You're going down, bitch. Ja, vi tar på pyrtu. Niels, du skal til rap-battle, bænt av en tottlagsmesse. Drengen Swangah søtta i en sms. Hva er rappa og battla? Hvordan visste det og hvor? Kjenner det kanskje mine forstøy? Jeg vil rap siden jeg kjøpte mine første LP i LM. Ta for en leather til Run DMC, og jeg lurte etter en hjem. Old school fra Queens. Jeg vil vi fra Brian, jeg bare bor i 35 år inntil til skulle spørre meg. Jeg kjenner oppskriftene i to rymene,
Vi är utan bit, vi är låtande detta papyre, han som komma skall, folken auktoriteten, att jag rappa, och ni visste att det var ting som är puberteten. Så det kom att överraskelse ta i drangen och Swangah, så att jag skulle ha en mostman som helst serverande och livande legendo. Han röjnar skriva böcker och halda längre röver. Han är väldigt reporter, politiker, men han har en sövo. Men det som vi känner och när vi älskar han fyra är att han säger enläge att vara den flätet, han som är den stuttlige. Niels, du ska aldrig rap battle. Bara inte ha en toddlagsbässe. Och drangen i Swangah skriva och i en sms. Sjur skala ska vara till mostum över. Jag också ett skårsproblem. Det svärar jag glad. Sjur till nästa rappa för att kamouflera att du inte synja. Här är det inte att göra. Så jag hoppas jag vånar i byet det här skala. Att du inte får rappa vittigheter för att räka mig mal. Sjur baby tillägga mycket. Om allt är en joke att det hela tiden. Det politiska yrkjarir är fuck you till systemet om det typer som to som själva är problemet. Och man kan stafesta vid mycket tomma seibe. Det är något som du är iLLtonkt i en dutch vad hon drömmer. Du är den halaste politikern sunnan för polarcirkeln. Det är inte hatten avfyrdar simpelt än. Och i det är det en reinan och pennan socialdemokrater lukte. Att det är skift politiska flock atter så en senast jukte. Det stande framför dig och där har en toddlagsmässo. Akkurat som jag lovar ju i en sms. Jag kommer så och jag smiltrar i malet. Han får lippande och haltande här mest när stuttlig, fitte, halle, sjur skala. Det var nio. Det var täckande, men det var så svimma. Känner att man närken och en nya svimmare där som man inte vet för det är. Ja, det känner jag. Jag vet att som är närken och annars säger jag väljer man vi tar på pyr. Det är inte lärt mig uppfattat. Da jeg kom opp mot Niels Gala, så tror jeg det får møte en ordentlig dyr, men så stand jeg på en for lødde så igjen, og er opp mot en mann som leser bort en papyr. Det var djupt punnligt, var det? Hvor helt du tog runtna, mittel te og karakol? Nej, Sjurur vann. Det Sjurur, han tog sig shit utan det. Det er så jeg sier at vi rydde tarra blinde i den einhvørte konger, i hesen rydde som vi hadde bare nå. Här var Niels den blinde och tog vannet utan lägga måste. Jag fick så nämnt mot papyr och i min papyr. Ja, det har alltid det är faktiskt mest. Ja, meta är gott. Jag hade Jack nog lunda gott det gör det, men jag kunde inte få kött glömde jag roi, men okej, ta går det hem nog lunda. Min varje mekanism är att ta så om stövna. Stövna som du är stor. Ja. Men det hade jag snälla faktiskt rätt väl mest. Så mot rap handlar syndrom att någonstans här jag vet inte fakt och vet och vad ska jag göra. Men alltid hade jag inte regat något så väl att stå här. Det följde som att det var ganska till brittlopp eller något. Här du hejan tal. Vi har ett princip på det att ett track inte är en man som ligger nere i rätt i hand och hjälper ju upp att det. Och hjälper upp att vi säger att Niels droppa den stolen så där. Du har tappat, du har varit här i sår och han är sagt ett enaste år. Lastver du utan på och tar vi spontant. Så mer när vi på lastver. Lastver, ja. Ja, fantastiskt. Det var först för.